Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag kanske det låter lite annorlunda, jag hoppas att ljudet är bra. För jag sitter nämligen i mitt kök. Ni vet att jag öppnar massor utav adventskalendrar det här året. Och Makeup Mecca, som jag jobbat med tidigare och tycker väldigt mycket om, hörde av sig och frågade om jag ville göra en liten video på deras adventskalender 2020. Och jag sa givetvis ja. Så den här videon är i samarbete med Makeup Mecca. Och anledningen till varför jag sitter i köket och ni hör att det är lite mer ekoigt än vanligt, det är helt enkelt för att vi tillsammans ska gå igenom vad som finns i den här och slå in det här till en jättefin liten kalender som ni allihopa kan njuta av nu i december. Så det vi ska göra idag egentligen är att plocka ur den här. Makeup Mecca's kalender är en sån här do-it-yourself-kalender. Det kommer massa påsar här i med produkter och massa annat. Och i kombination med det som finns här i och lite andra saker som jag har fixat, nämligen lite snöre. Jag har också någonting som jag älskar att slå in julklappar och presenter i, speciellt till den lite mer vuxna, är sånt här. Det här är sånt här prasselpapper i vitt som jag tycker är så himla vackert. Och jag tänkte helt enkelt att vi skulle slå in den här idag samtidigt som jag visar er vad som är i den här lilla påsen. Innan vi fortsätter, det här är som sagt ett betalt samarbete med Makeup Mecca, så jag får betalt av att göra den här videon. Och jag vill givetvis dela deras early bird erbjudande. Nu om ni beställer mellan den 1 och den 4 oktober så får ni kalendern till ett billigare pris, vilket är 500 kronor. Det är ju skitbra om ni vill ta det lugnt sen och ha det klar, eller ni helt enkelt vill ge bort en jättehärlig och väldigt fin kalender till någon som du bryr dig om. Så jag uppmuntrar dig jättegärna att kika in på det här early bird priset helt enkelt. Jag lämnar alla liksom information om vart ni kan köpa etc. här nedanför. Jag länkar också Makeup Meccas Instagram där ni kan få jättemycket härlig inspiration om det här med adventskalendern och mycket, mycket, mycket mer. Men jag tänker att vi kör igång helt enkelt och jag ska visa er vad som är i den här lilla påsen innan vi hoppar in och börjar slå in. Vi kör igång. Den här kalendern är alltså värd 2000 kronor och kostar 500 kronor nu när det är early bird priset då. Och den här kommer med lite olika saker. Den kommer bland annat med stickers som jag ska använda på varenda liten och små, vad ska man säga, metalliska rosépåsar. Hela den här kalenderns, alltså vad ska man säga, namn eller tema är Nudelicious. Så allting är tydligen Nudelicious och jag har inte kikat på det här än. Här står instruktionerna vilket nummer som ska vara på vilket. Här är lite produkter, jag ska visa er bara snabbt när jag plockar upp dem. Ooh, I'm excited! Och här, jättemycket härliga produkter, så de kommer i samma färgtema som ni ser. Jag lägger dem här framför mig. Jag hade tänkt att den här kalendern så ska min syster få. Så jag har gett henne instruktionen om att hon får inte titta på den här videon och ni får inte spoila något för henne. Så jag kommer kombinera de här små påsarna tillsammans med det här snöret och pappret som jag själv har köpt liksom. Och i den här lilla, nu då, jag vill inte spoila för mycket för vi ska prata om kalendern, så står det då i vilken ordning saker är tänkt att öppnas. Så jag kommer öppna allt här framför mig nu och sedan kommer jag att börja slå in de här i ordning och samtidigt då visa er produkterna, okej? Okay? Okej, så låt oss börja helt enkelt. Jag har ställt upp dem lite framför mig. Alltså har jag tyvärr fått en liten överblick, men jag kan säga att so far so good. Glöm inte bort early bird priset. Och om ni inte vill se hela den här kalendern så kika på min Instagram. Där visar jag bara några få som ni kanske ändå blir sugna av. Det första i lucka nummer ett är ett nude läppstift. Och det här är en plastkomponent med ett jättefint nude läppstift. Vi ska se här om man kan komma in i den utan att förstöra hela förpackningen. Super i alla fall fint nude läppstift. Om ni tittar på min Makeup Mecca video som jag gjorde på min YouTube-kanal helt osponsrad för några veckor sedan. Då, eller nu kanske det är någon månad sedan, när Makeup Mecca släpptes i alla fall, då testade jag en sån här och det här är i alla fall i färgen soft och det läppstiftet har jag älskat så himla mycket. Det här börjar jag nog att slå in i lite presspapper tror jag. Jag gillar, nu kommer det här prassla lite, men jag gillar när det ser lite så här slitet ut, så jag brukar göra så här. Så jag gillar liksom när det ser lite använt ut eller lite slitet ut helt enkelt. Sen så slår jag då in det här lilla läppstiftet. Så här ser det alltså ut, det kommer se jättesött ut när det är färdigt, jag lovar er. Sen tar jag då det här snöret
Och det här är ett som jag bara köpt på craftstoren, eller om man ska säga. Jag visar det ganska noga nu, jag kommer inte visa er så här noga varje paket, men ni kommer se hur fint det blir ihop. Men det här är som ett kraftsnöre då, som jag köper på craftstoren och slår in själva paketet med. Och sen brukar jag låta, jag vet att det känns kanske inte så nice, men jag kommer gilla estetiken sen. Jag brukar bara stoppa in de här långa ändarna. Det gör också att det är enklare att återanvända snöret vid ett senare tillfälle om man vill det. Så blir alltså paket nummer ett. Sedan tar jag då de här klisterlapparna som jag har fått med och tar nummer ett här och sätter uppe på snöret så att snöret sitter tight hela tiden. Nu är det här lucka nummer ett, men det är ju ändå 24 dagar som luckorna ska ligga framme. För nästa lucka så ska jag använda en sån här liten prasselpåse då som jag har fått ifrån Makeup Mecca. Ja, det är alltså så här jag kommer att paketera om dem. Ni kommer att få se allting ihop sen, men nu fokuserar vi också lite på produkterna. Jättefina söta såna här går också att återanvända. Det är bara klippa upp och tejpa om liksom. Lucka nummer två så är det en beauty blender och det är, eller en makeup sponge, och det här är ju en nudefärgad sådan. Superfin, den känns jättemjuk, och om ni har sett mig på senaste så har jag använt väldigt mycket en lila sponge ifrån Makeup Mecca som jag tyckte jättemycket om. Så jag har stora förhoppningar på den här lilla busen. Och för att göra det enkelt för mig då när det är en så konstig form, så stoppar jag den i den här lilla påsen. Ta bort den här lilla, nu ska vi se, klisterlappen som är på. Och vill man så kan man också vika den lite, det gör nog jag tror jag. Jag tror att jag viker den lite så här så att den inte blir så stor. Det kommer bli så många paket liksom på den här hyllan. Så jag viker ihop den och viker över. Så, jättesöt tycker jag. Och sen så vill man så kan man ju sätta ett snöre på den, men jag kommer blanda lite. Så jag sätter lucklapp nummer, nu ska vi se här, två på den här. Och så kan man alltid variera lite, men jättegullig liten patch. Jag lägger den nummer två. I lucka nummer tre så är det en borste, och jag har fått av den här lite. Det är en blending brush som är väldigt fluffig och väldigt, väldigt vacker. Absolut älskar den här. Jag låter lilla skyddet vara så att den inte blir skadad, och även här kommer jag att ta en liten påse faktiskt. Jag tror att det blir enklast med sån här typ av produkt. Vill man så kan man också, eftersom jag har det, nu kanske det låter lite, woo! Trycker man i lite prasselpapper i så att det ser ut och upplevs som att det är ett större paket än vad det är. Stänger den och sätter lucklapp nummer tre på påsen. I lucka nummer fyra så fortsätter vi i samma anda, och det här är en pensel. Nu är den här lite ihoptryckt och det är en snedskuren pensel till kinderna skulle jag säga. Super, super fin pensel. Jag har ju testat ganska många penslar vid det här laget nu från Makeup Mecca, och jag tycker att de har varit jättetrevliga. Och det tror jag är en produkt som många tycker jättebra om i adventskalender. Full size penslar. Det är inte vanligt. Jag försöker göra dem lite olika så att det blir lite roligt, men den satte jag då ett litet snöre på. Lucka nummer fyra. I lucka nummer fem så är det en av de produkterna som jag är mest taggad på, och det är faktiskt en bronzer. Det här är deras Bronzer Glowy Please, och den ser jättefin ut. Jag tänker inte avplombera alla grejer eftersom min syster ska få den här jättefina kalendern utav mig, men superkul med en bronzer. Det ser ut att vara en medium bronzer ungefär som är ganska varm. Supertrevligt. I lucka nummer 6 så kommer en av de absolut bästa grejerna i hela kalendern tycker jag, och det är en överskuddspalett, och den är så himla vacker. Det här är Nudelicious 8 Next Level Nude Eyeshadows, och det här är en helt fantastiskt fin nudepalett. Den gör ändå ett statement, den har lite varmare som verkligen poppar, de här lite mer lila maviga. Det blir fantastiskt fint, verkligen en palett som jag tror att jättemånga människor skulle uppskatta att få i sin kalender, eller bara köpa till sig själv, för den är verkligen fenomenalt, fenomenalt fin. I lucka nummer 7 så är det hårsnoddar, och det är 5 stycken nudefärgade hårsnoddar. Vem behöver inte hårsnoddar? I en så här pass billig kalender så behövs det absolut utfyllningsprodukter, speciellt om man ska få några riktigt bra produkter, och det här tycker jag är en helt ok utfyllnings, vad ska man säga, snoddar helt enkelt. Så jag har tryckt i lite papper i den, stoppar i dem där i så att det blir lite mer utfyllnad såklart, och stänger påsen.
I lucka nummer 8 så är det en sak som jag är faktiskt riktigt taggad på i den här kalendern. Och det är cheek masks kan man väl säga. Det här är moisturizing och plumping lip mask. Och det här är en treatment då, precis som de brukar säga. Så det är en sån liten läpp... ja, läppmask helt enkelt. Jättekul grej att få i en kalender tycker jag. Perfekt i december när man behöver chilla lite, spa lite, ha det trevligt. Och den slår jag bara in lite papper så här och sätter den som en liten sil. Det tycker jag är jättegulligt. Jag tycker att det blir jättebra. Vill man så sätter man bara ett litet snöre uppe på. I nästa lucka kommer ytterligare en produkt som är en av mina absoluta favoriter. Och det här är Easy Peasy Brow Gel. Och det här är helt enkelt en brygelé. Perfekt sminkprodukt för en adventskalender. Saker som ögonskuggor, bryn, eller så här, genomskinliga brynprodukter, mascaror, läppprodukter och sånt. Är ju sånt som passar för alla. Och det älskar jag med det i. Så den, det är en vinnare tror jag. Och jag har testat några andra brynprodukter från Makeup Mecca som jag absolut avgudar. Så den här är också orimligt taggad på. I lucka nummer 10 så är det också en grej som jag är jättetaggad på. Jag kommer definitivt att köpa en sån här kalender till mig själv också. För det är så mycket i den här kalendern som jag vill spara och testa själv. Men det här är alltså Makeup Meccas Gloss Boss Lip Gloss. Och den här är, färgen är i As If. Ser ut att vara ett jätteglammigt, glossigt nude. Den ser ganska ljust, peachy ut med lite skimmer i. Absolut fantastisk. Jätterolig grej att få i sin kalender tycker jag. Lipgloss funkar på alla människor. Fantastiskt. I lucka nummer 11 så är det också någonting som jag tror att jättemånga människor skulle älska. Det är verkligen TikTok, liksom, det här pratar man om TikTok på varje dag. Det här är en handduk som man kan ta bort sitt smink med. Det här är alltså en mikrofiberhandduk. Om jag inte missminner mig så är det mikrofiber. Och det är alltså en jättetrevlig sätt att ta bort sitt smink på. Också väldigt prisvärt och väldigt, väldigt trevligt. Jag vet att Makeup Mecca har de här på hemsidan eller varianter utav såna här. Och jättebra grej. Älskar att ta bort mitt smink eller ta bort mina rengöringar med en sån här liten handduk. Så absolut trevligt att få i kalendern. Så himla bra. Det är viktigt att lägga sakerna fint i själva påsar och slå in och så. Så att det blir roligt att öppna dem tycker jag. Det är en av de bästa grejerna. Sedan är det dags för lucka nummer 12. Och lucka nummer 12 betyder ju halvvägs. Och än så länge så är kalendern helt fantastisk. Det är en liten utfyllnadsprodukt och det är en nagelfil. Men det är faktiskt en ganska cool nagelfil. För det är olika sidor på den beroende på vart du filar. Så det är typ som en buffer mer. Absolut kul att de har gjort någonting lite annorlunda. Och som jag sa tidigare på hårsnoddarna, i en så här pass billig och trevlig kalender så är det väldigt viktigt att det finns många bra grejer ändå. Och då får man lägga i lite små grejer i den för att fylla ut. Alla dagar behöver inte vara världens största julafton, även om vi gärna önskar det såklart. Supergulligt, alltså jag älskar. Det blir så himla, jag vet inte varför jag gillar det här. Det har jag gjort i så många år, att använda de här prasselpapperna. För det första är det väldigt enkelt. Sen tycker jag att det ser så himla härligt mysigt ut på något sätt. Så jättetrevligt tycker jag att det blir när det ser ut så här. Jättefina klisterlappar också. Jag tänkte att det vita är, för jag använder absolut inte alltid vitt. Jag gillar färgglatt, men jag tyckte att det passade ihop med den här nude och metalliska känslan som de letar efter. Vi fortsätter med den andra halvan utav kalendern och på lucka nummer 13 så är det en touch blush. Och det här är ett rouge helt enkelt i en jättefin, väldigt multifunktionell typ av rouge. När jag sminkar andra människor så är det absolut ett sånt här typ av rouge som jag ofta sträcker mig åt. Funkar både åt någon som är lite mörkare och någon lite ljusare. Super super fin, jag vet inte om det står en färg men det är i alla fall pressed powder blush. Jättekul. I lucka nummer 14 så är det en av mina absoluta favoritsaker att få någonsin. Och det vet ni om ni tittar på mina vanliga videor eller min vanliga Instagram-poster. Det är ett jättegulligt hårband. Och det är verkligen så gulligt. Det är ganska stretchigt så det går allt från ett ganska litet huvud till ett ganska stort sådant. Och det är så himla fint. Jag tror inte att jag har något så här gulligt hårband i den här lite mer nudiga varianten. Alltså jag skulle kunna, jag är sån typ av människa, jag skulle kunna köpa kalendern bara för en sån här. Verkligen så himla söt grej att få i. Perfekt, verkligen. Absolutely love it. Den hamnar i sån här liten påse för det är alltid svårt att slå in väldigt mjuka saker i det här prasselpappret typ. Mm, I love it. I love it.
I lucka nummer 15 så är det en till sån här liten typ sheet mask eller man ska säga. Det här är ett par moisturizing eye patch mask. I care for you, alltså I care for you. Förstår ni? Så himla gulligt. Det här är som små sheet mask eller såna här små som man sätter under ögonen. Skitkul att få som sagt. Vi behöver definitivt det här när det närmar sig jul. Och vi behöver definitivt pampara oss lite själva lite extra. I lucka nummer 16 så tror jag att det är en typ av produkt som folk älskar. Och det här ser ut att vara en helt magisk sådan. Det här är So Long Mascara. Och om jag ser rätt på den här lilla bilden som man får med, så är det en jättesmal och tunn borste. Och det är ju en av mina absoluta favorittyper av produkter att applicera mascara med. Just för att man kommer åt överallt, perfekt på underfransarna. Absolut avguda det. Så himla kul. Och som sagt, mascaror kan man egentligen ha för många. I don't think so. Låt oss fortsätta med lucka nummer 17. Och där kommer ytterligare en typ av produkt som jag tycker är skitkul. Det här är ett lip och cheek balm ifrån Makeup Mecca då. Och den här är silad. Men jag vill verkligen visa er den här. För att jag ser på bilden att jag tror att ni verkligen kommer tycka om den här typen av produkt. Om jag bara kan få bort den här lilla plastflörpen. Hela grejen är att ni givetvis ska få se färgerna. En del saker som är helt plomberade är svårt för mig att visa. Men, kolla bara. Och så vill jag givetvis lite, alltså det är ju roligt med lite överraskning, även om ni har sett den här videon. Det här är i alla fall lip och cheek balm, och det här är ett färgat balm helt enkelt som du kan använda både till läpparna för att ge lite färg och lite fukt, eller som ett krämrouge. Svin perfekt grej att skicka med i en liten kalender. Det där hade man kunnat sätta lilla lappen rakt på så. Lucka nummer 17. I lucka nummer 18 så har vi ytterligare en produkt, och det här är Sugar Treat ifrån Makeup Mecca. Och det här är helt enkelt en läppskrubb. Absolut perfekt till alla julens eller holidaysarna, julfester och så. Du vet, med röd läpp, man behöver exfoliera innan för att det ska sitta, för att det ska vara snyggt etc. Jag har faktiskt använt ett läppskrubb ifrån Makeup Mecca idag. Och fantastiskt kul grej. Det är inte jättemycket läppprodukter, i alla fall inte hittills, i den här kalendern. Och det här är en typ av läppprodukt som jag tror att många absolut skulle avguda att få ta del utav. I lucka nummer 19 så kommer någonting som också alla har nytta utav, och det är ingenting mindre än en liten, vad heter det? Pennvässare. Och det här är Makeup Meccas pennvässare, absolut fantastiskt. Kul grej, sånt där som många tror att saknar. Inte ofta vi ser de här i kalendrarna längre, men jag tycker att det är jättefin utfyllnad. Och en superfin pennvässare, den här ser skitbra ut. Den har också det här klassiska, du vet, eller det här bra att man kan ta bort locken åt alla håll, rengöra den ordentligt och så. Sen finns det den här lilla pinnen som man kan peta med. Absolutely fantastic. Om man ska ha en vad heter det, pennvässare, så ska man ju ha en bra sådan. I lucka nummer 20 så kommer någonting som ni definitivt kan använda ihop i pennvässaren, och det är en kajalpenna. Och det är en nudfärgad sådan. Perfekt till ögonskuggspaletten, hörni. Absolut gudomlig att ha i vattenlinjen. Om man vill ljusa upp lite, man vill göra en redan mörk look lite ljusare etc. Skitbra grej. Mycket glad att det är en nudfärgad kajalpenna och inte en svart. För svarta kajalpennor kommer i de flesta adventskalenderna. Så det här är verkligen en helt fenomenal produkt. Så roligt att den kom i det lilla formatet. Vi börjar och närma oss slutet på den här lilla videon, men inte riktigt än. Det är några luckor kvar, och i lucka nummer 21 så är det en svart eyeliner. Och som ni ser på min julinspirerade look idag, så är en svart eyeliner ett måste för lite klassisk glam som passar perfekt för alla julfester och julafton och allting. Och här börjar vi närma oss då, det är 21, så att då hinner du fortfarande öva på att lägga en perfekt vinge innan jul. Absolut fantastic, I love it. I lucka nummer 22 så får vi ytterligare en full size ögonskuggsborste, och det här är ju min favorittyp av pensel, det här pratar vi ofta om. Den är platt men ändå fluffig, perfekt för att packa på skuggor, perfekt för att blända lite grann. Skitkul att de skickar med nästan ett fullt kit penslar. Det är som sagt någonting som jag tror att många som börjar med smink eller som har hållit på med smink jättelänge men är i den här prisklassen tycker om, så är det bra högkvalitativa penslar till ett väldigt trevligt pris. Vi fortsätter i samma spår, för den näst sista luckan i den här adventskalendern är en pensel! Och det är en jätteliten och alldeles perfekt snedskuren pensel. Den är smal, den är liten. Jag tror att den skulle vara perfekt att lägga till exempel eyeliner med om man gillar en gelbaserad eyeliner. Eller givetvis till brynen, som jag tror att många kommer tycka om. Den här ser skitfin ut!
Det här är definitivt någonting som jag kan använda mycket när jag har min egna lilla kalender här. Så den stoppar vi också i en sån här liten påse. Och ni ser ju hur många härliga penslar man fick i den här kalendern, eller hur? Och det tycker jag, som sagt, jag tror att det är någonting som jättemånga människor uppskattar. För det är inte vanligt alltså. Och i den sista luckan i Makeup Meccas adventskalender så är det en liten sminkväska. Den här är perfekt till sminket som du har fått i, annat smink som du får vid jul, till penslarna. Absolut magiskt fin verkligen. Älskar färgen, älskar faux-leathern. Hela kalendern är ju vegansk, så att det är inte så att ni behöver oroa er över att det är någon djurhår eller djurläder här, utan det är veganskt alltihop, vilket är extra bra tycker jag. Så himla fin! Jag är så taggade på att ni nu ska få se i bild hur min adventskalender blev. Jag kommer också skicka med ett litet, vad ska man säga, som man kan hänga i ett snöre. Så att min syster kan hänga den upp lite, så att inte min systerdotter får tag i allting. Även om hon säkert kommer få tag i grejerna sen. Och det känns så himla roligt. Men ni kommer få se hur jag hade ställt den om den hade fått bo hemma hos mig. Kan ni inte berätta för mig nere i kommentarsfältet, hur hade ni byggt ihop era adventskalender om ni hade haft dem i paket på det här sättet? Hade ni velat hänga upp dem? Hade ni velat ha dem liggande? Har ni något fint skåp etc? Skulle bli jättetacksam. Men jag ska visa er några alternativ hur ni kan montera upp dem. Det här tycker jag är ett jättetrevligt alternativ. Det här är min jättefina och mest älskade ägodel. Det här är en sån här söt kafévagn. Som man kan flytta hyllorna på helt enkelt. Jag använder dem ibland som brickor och allting. Jättetrevligt sätt att ha den utläggd. I början så ser det ut som att det är mycket och maffigt. Och det kommer bli mysigare och mysigare. Man kan ha den med sig, man krullar runt den. Jag har ett litet ljus som jag kommer tycka om att tända i närheten av den. Verkligen ett jättefint alternativ att ha kalendern på. Andra ställen att ha sin ihopbyggda do-it-yourself-kalender är ju såklart uppe på din byrå. Det här är ett ställe där jag är varje dag och jag får väldigt mycket glädje av att vara i mitt sovrum. Och det här är så himla fint. Det är enkelt att plocka sitt paket på morgonen och börja morgonen med en extra liten gåva i december. Det väl är så att det här blir min kalender för 2020. Jag brukar alltid ha en kalender att öppna varje dag, även om jag vet vad det är i eller så. Jag tycker att det är ett så himla trevligt moment. Så ja, det här var så som jag hade stylat den, som sagt. Och jag vill verkligen att ni jättegärna använder Early Bird delen av det här om ni är sugna. Den är billigare och jag tycker verkligen att ni är många som frågar mig vilken kalender ni ska köpa om ni vill ha mycket smink och sådär. Då är det här definitivt en av de starkaste liksom kämpade i det här. Det är en jättefin kalender och ni vet att ni alltid har min ärliga åsikt, samarbete eller inte. Så vill jag verkligen tacka Makeup Mecca för att ni vill göra det här betalda samarbetet för mig. Det känns jätteroligt och det känns extra roligt när ni har en så fantastiskt fin kalender. Så verkligen bra jobbat och jag tror verkligen att det är jättemånga som skulle vara jättenöjda med den här kalendern. Så det blir ingen direkt sammanfattning här, utan ni får titta på hela den här videon, utan ni får se hur hela den här kalendern ser ut när den är ihopslagen och fin. Jag hoppas att ni har tyckt att det var kul. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och all information om Makeup Mecca, det finns här nedanför. Och det är väldigt enkelt att ta reda på allting. Det är veganskt, det är billigt, det är lättillgängligt. Och det här är en jättefin kalender. Använd Early Bird-priset om ni är sugna. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Ha det så bra nu, hejdå!